Då ska vi se här. Mycket varmt välkomna till det här seminariet som ska handla om sårbarheten i vårt digitaliserade samhälle. Och seminariet genomförs till Stöldskyddsföreningen i samarbete med Folk och Försvar. Och jag heter Annika Brännström och jag är vd för Stöldskyddsföreningen som är en ideell oberoende förening som har funnits under drygt 80 år. Och vi arbetar för att skapa ett tryggare samhälle och det gör vi bland annat genom olika brottsförebyggande verksamheter, informationsspridning och opinionsbildning. Digitaliseringen påverkar ju alla delar av samhället och inklusive vardagsbrotten och det är där jag kommer ligga nu. Under merparten av vår tid på Stöldskyddsföreningen så har vi talat om hur kan man skydda sig mot brott i den fysiska världen. Vikten av att ha ett bra skalskydd, det vill säga lås, dörrar, fönster. Hur man skyddar sin information med bra värdeskåp, brandskåp och så vidare. Idag så talar vi förstås fortfarande om brott i den fysiska världen. Men allt mer kommer att handla om brott som följer i digitaliseringens spår. Som dataintrång, ID-kapningar, internetrelaterade bedrägerier. Brott som faktiskt idag också klassas som vardagsbrott och som många gånger drabbar många, många fler än de som drabbas av klassiska inbrott och fysiska stölder, om man får kalla det så. Och att minska risken för att drabbas av de här brotten kommer att kräva förstås helt nya skydd. Det kommer att kräva inte minst ett förändrat beteende hos oss individer, företag och myndigheter. Och naturligtvis också nya kompetenser i hela samhället. Och det finns en viktig uppgift att sprida just kunskap om hur man kan skydda sig mot den här typen av brott. Inte minst för oss individer. Och där har organisationer som Stöldskyddsföreningen en viktig roll. Många av dagens och framtidens brott kommer att ske med hjälp av den allt växande mängd datoriserad information som finns hos företag och myndigheter. Och därför så var det med stor oro som man kunde läsa Riksrevisionsverkets rapport eller debattartikel som var i Dagens Nyheter den 26 maj i år. Där man kunde konstatera att myndigheterna har en lång väg att gå när det gäller att jobba på ett bra sätt med sin informationssäkerhet. Och ingen av myndigheterna nådde upp till de krav som MSB ställer i sina föreskrifter. Det finns ju också undersökningar som visar på att företag i den privata sektorn inte har tillräcklig beredskap eller kompetens för att möta attacker och angrepp. En grundpelare i ett demokratiskt samhälle är att vi medborgare kan känna oss trygga oavsett om vi talar om den fysiska eller virtuella världen. Och idag så lever vi i ett samhälle där allt fler brott ligger på nätet och där polisen talar om skenande utveckling av videokapning, internetrelaterade bedrägerier och där nätattacker anses vara det största hotet mot samhället vad det gäller ekonomi och säkerhetspolitiskt. Så att hitta en balans mellan säkerhet, öppenhet, personlig integritet och trygghet på nätet är en utmaning och en väldigt viktig fråga. Hur kan man på bästa sätt minska risken för att utsättas för brott och hitta just den här balansen? Och här kommer förstås vår lagstiftning in i bilden. Har vi en lagstiftning som är anpassad till dagens digitaliserade värld? Och vad är personlig integritet på nätet? Analysföretaget Demoskop genomförde februari-mars i år på uppdraget av Stöldskyddsföreningen en undersökning kan vi säga i trygghetens tecken. Det 4250 kommunalpolitiker intervjuades bland annat om vad ansåg de att det fanns skäl att se över offentlighetsprincipen eller annan lagstiftning för att bättre kunna skydda uppgifter om enskilda privatpersoner. Närmare 7 av 10 ansåg att offentlighetsprincipen bör ses över och utredas. Och samma fråga ställdes till 4300 privatpersoner och där var siffran så hög som 83%. Som andra ord enligt den här undersökningen så finns det en klar majoritet hos landets kommunalpolitiker och medborgare
att lagstiftning bör ses över för att öka skyddet av data som kan utnyttjas för kriminella ändamål om de hamnar i orätta händer. Så avslutningsvis, en väl fungerande IT- och informationssäkerhet och en uppdaterad lagstiftning anpassad till den digitala utveckling som vi befinner oss i är en förutsättning för trygghet i vårt samhälle idag. Och en annan sak är förstås att vi måste ha en regering som är tydliga kravställare. Och det måste ske nu. Vi ligger redan steget efter. Så med de orden så vill jag lämna över till dagens moderator, tillika vår samarbetspartner, Lena Bartolsson från Folk och Försvar. Välkommen. Tack så jättemycket, Annika. Ja, jag är alltså till vardags generalsekreterare på Folk och Försvar, och det är en organisation som arbetar för att främja kunskap och intresse kring frågor som rör försvars- och säkerhetspolitik och frågor som rör också samhällets säkerhet och krisberedskap. Och därför är jag jätteglad över att vi har det här samarbetet tillsammans med stöldskyddsföretagen kring det här ämnet som är jätteviktigt givetvis när vi pratar om samhällets säkerhet. Vi har ett fantastiskt program framför oss med väldigt kompetenta och intressanta talare. Vi kommer att inleda med att höra två stycken representanter för Aftonbladet och Svenska Dagbladet. Sen kommer vi att gå över till en paneldiskussion med fyra stycken experter. Och därefter så har vi en avslutande panel med två riksdagspolitiker. Ni är hjärtligt välkomna att vara aktiva under det här seminariet med att ställa frågor. Det kommer finnas utrymme för det givetvis. Det är viktigt att bara tänka på då att man ska använda mikrofon. Så att det kommer vi att se till att ni får om ni vill ställa frågor. Ni ska få vara aktiva redan nu, tänkte jag, innan vi drar igång på riktigt. Det är nämligen så att på varje stol så finns det ju lappar med ja och nej sidor. Jag har en fråga till er alla, så gör er beredda. Den enkla och korta frågan lyder: känner du dig trygg på nätet? Ja eller nej? Ja, vad fint. Det är faktiskt 50-50 måste man väl säga. Vad intressant, härligt. Ni får gärna utveckla det under seminariets gång. Och då skulle jag då vilja välkomna de första talarna här. Och det är ingen mindre än Karin Pettersson som är politisk chefredaktör för Aftonbladet. Välkommen upp. Och Alexandra Ivanov som är ledarskribent på Svenska Dagbladet. Det här med det digitaliserade samhället som vi ska prata om idag, det gör sig påmint ständigt såklart. Det är en del av vår vardag, och inte minst ni på Mediehusen har ju märkt av detta här under våren. Så var det ju en attack också som gav vissa konsekvenser. Ni ska få resonera några minuter inledningsvis kring hur ni ser på det här och hur det påverkar samhället och även medielandskapet. Varsågoda, Karin, vill du börja? Det kan jag absolut göra. Tack för att jag får komma hit och prata om de här intressanta frågorna. Jag jobbar som sagt på Aftonbladet, Skandinaviens största tidning, med en distribution som är till absolut allra största delen digital nu för tiden. Det är, vi har fortfarande en pappersupplaga på Aftonbladet, men den är nere på väldigt låga nivåer. Vi tjänar fortfarande mycket pengar på den, men den absoluta majoriteten av våra läsare, säkert många av er här inne, tar del av våra nyheter och granskningar och texter på nätet i någon form. Och det man kan säga, det jag skulle vilja prata om, dels har vi de här tekniska hoten. Vi drabbades, som Lena var inne på, i våras till exempel av en stor, tillsammans med andra mediehus, av en stor attack som tog ner Aftonbladets sajt under i olika omgångar under ett ganska stort antal timmar. Och då ska man vara medveten om att Aftonbladet är idag Sveriges primära nyhetskälla när det gäller nyheter. Aftonbladet är den
nyhetssajt som flest svenskar går till när det händer någonting. När man vill veta om det har hänt något nytt, så är det inte till Sveriges Radio eller till SVT, utan det är till Aftonbladet man kommer. Och det är klart att när den här typen av händelser inträffar så blir man ju orolig. Och vi är i ett läge idag när man gått från tryckt till digitalt, där det finns mycket mindre liksom redundans i systemet. Sårbarheten är mycket större. Jag ska ändå säga att vi har väldigt bra liksom, tekniska system. Vi skyddar oss från det absolut det mesta. Men här var ett tillfälle när vi inte kunde möta det som hände, vad det nu var. Det andra jag skulle vilja nämna är, och som sagt, och slutsatsen av det här, det är ju att ja, det ställer ju liksom, det är ju en utmaning när man pratar om hur man bygger upp skyddsvallar och vad ska jag säga, alltså funderar över hur ger man medborgarna information i kristider eller när det händer saker, och hur ska en aktör som Aftonbladet vara en del av ett sånt av en sån beredskap helt enkelt. Och där finns det ju samarbeten och sådana saker. Men det ställer frågor kring det. Men den andra frågan handlar ju om, vad ska jag säga, det är liksom en teknisk sårbarhet. Men i den nya medieverkligheten så finns det liksom, så finns det också en annan aspekt som vi har pratat mycket om de senaste åren. Det är ju att vi är mycket mer, skulle jag säga, demokratiskt sårbara idag. Vi lever i en medieverklighet som ni väl känner till, där vi brukar prata om filterbubblor. Vi tar inte del på samma sätt av samma nyheter längre. Många får del av nyheter via sociala medierflöden. Vi samlas inte framför Rapport eller Aktuellt, utan vi får våra individuellt skapade nyhetsflöden via sociala medier i allt större utsträckning. Det här gör att och det är också så att i de här sociala medieflödena så skiljer inte medborgare. Det är inte tydligt, det är inte uppenbart varifrån information kommer, utan en länk från Aftonbladet eller Dagens Nyheter ges samma liksom specifika vikt som en från Russia Today eller från någon annan propagandasajt eller hatsajt eller vad det nu må vara. Och det här skapar en, som sagt, en demokratisk sårbarhet. Vi går, som också är väldigt lätt att utnyttja för aktörer som vill skapa osäkerhet, som vill sprida desinformation och som vill underminera demokratiska skyddsvallar. Och det vet vi ju från de senaste åren, att det finns aktörer som också utnyttjar de här luckorna. Säpo har ju med det i sin senaste rapport och diskuterar detta och så. Och det här är någonting som gör mig, det påverkar journalistiken, det påverkar det demokratiska samtalet, det skapar osäkerhet kring vad som är sant och vad som är falskt. Det uppstår situationer när liksom ren propaganda eller rena faktaförfalskningar tar sig hela vägen in i etablerade medias nyhetsflöden, har vi sett exempel på. Det skapar liksom ett träsk av osäkerhet och av otydlighet kring liksom vad är sant, vad är relevant. Och jag tycker ett bra exempel på det är, jag ska inte säga att den liksom, folkomröstningskampanjen var påverkad av liksom, den ryska propagandamaskinen. Men i Brexit-folkomröstningen såg vi ju en folkomröstningskampanj som var helt, i stort sett helt befriad från fakta. Helt liksom okurerad av sanningssökande journalistik. Utan bara helt utlämnad åt åt liksom påståenden som aldrig bemöttes och som i många gånger var rena lögner. Och det här är liksom en ny verklighet. Vi har haft några decennier där oberoende journalistik har ändå kurerat det offentliga samtalet och hållit det på ganska hög nivå, där vi har haft en konsensus, inte om ideologi, men om ändå vad som är sant och inte sant. Och där, det håller vi på att lämna, och det är väldigt farligt. Jag kanske ska stanna där. Jag känner på mig att jag pratat i minst 5 minuter. Tack så jättemycket, Karin. Vi kommer tillbaka till dig. Men Alexandra, varsågod. Tack så jättemycket. Och jag vill också passa på att tacka för att jag får komma hit och prata om väldigt viktiga frågor.
Ja, i princip så vill jag ta vidare där Karin slutade, men jag tror att det är viktigt att börja här och förstå att det som sker idag är delvis vad man skulle kunna säga liksom någon sorts så här fjärde industriell revolution i princip. Digitaliseringen förändrar hela samhället. Det förändrar individen och det förändrar kanske den identitet människor har. Man går emot en digital identitet, vilket är såklart helt nytt. Och det är där man måste ta avstamp, tror jag, när man liksom försöker möta de här frågorna och de här förändringarna. Men med detta, helt uppenbart, det är ju, så kommer nya sårbarheter. Och jag tror också just det här, frågan är så här, just när man kopplar det till journalistik, var får människor sina nyheter ifrån? Jag tänkte också precis nämna det, att det är inte längre så att man samlas kring Aktuellt tillsammans och tar del av både den, man kan utröna frågor där och nya, vad som sker i världen, utan man går i hög utsträckning till just webbkällor, man går till internet. Och då måste man tänka att den sårbarhet det skapar just genom att en källkritik försvinner som tidigare har funnits institutioner som kollar upp. Som det finns, de vägar som innan var utstakade är numera ganska frikopplade. Jag tänkte också vara väldigt intressant. Jag har en bekant som jobbade med kommunikation för en Europaparlamentariker som under terrorråden i Bryssel delade flera artiklar från till exempel Russia Today. Och då han borde vara väldigt medveten om vad det liksom kan potentiellt skickas med för information om det är ryska staten som äger en mediekanal. Men inte ens för honom fanns det här perspektivet med. Och då är frågan så här, man kommer tillbaks. Hur börjar man bemöta det här? Och jag tänker, det jag tror är otroligt viktigt för att ta sig an de här utmaningarna när ett tidigare väldigt tydligt institutionellt ramverk förändras, det är att man hittar nya sätt att kunna bygga de här starka. Jag går väldigt snabbt till tanken till att man behöver få in det här mycket mer när det kommer till utbildning. Man behöver liksom där komma in ett nytt tänk och att människor kommer med i sin samtid och förstår de nya utmaningarna. Och sen tror jag också att det är jätteviktigt att folk, institutioner, människor och politiker känner ett delat ansvar kring detta. Ta de attacker som utfördes tidigare i år mot de svenska mediehusen. Då är frågan en sida, om man är en mediekanal, om man har ett ansvar som media nyheter, vilket ansvar bär man själv för den säkerhet som man upprätthåller? Som du nämnde och det är övertygad om, så finns det, det arbetet görs ju av flera anledningar. Delvis för säkerhet, delvis för att det är fundamentalt för de intäkter man får, att allting fungerar. Men sen kommer också frågan in, på vilket sätt är i så fall även myndigheter och svenska staten ansvarig för det här arbetet, eller i alla fall medansvarig? Numera så är det inte text-tv eller Aktuellt där man kommer få nyheter eller kan ens alltid komma i kontakt med medborgare när så behövs. Det kommer vara nya källor, och då är det där man framöver kommer behöva stärka upp mycket mer än man tidigare gjort. Så jag tror att det som är väldigt viktigt att fokusera just nu, det är att man ett förstår att saker förändras och ja, accepterar det lite. Jag tror att förutom Brexit-kampanjen att det var väldigt mycket osanningar som florerades, tror jag också att det var just en reaktion till den här digitaliseringen och att man inte riktigt, ja, man vill inte riktigt se att nu förändras vårt samhälle. Så jag tror att det är viktigt att börja där och sen väldigt konkret börja ta sig an de här utmaningarna. Och vara så här, hur kan institutioner som själva bär ansvar, till exempel mediehus, men även då till exempel staten och institutionsbyggande i Sverige, stärka upp de här frågorna? Och det är där som jag tror vi verkligen måste lägga vårt arbete just nu. Mm. Tack så jättemycket. Jag lyfter gärna in en fråga från publiken här. Medan ni funderar så tänkte jag själv bara fråga. Karin, du var inne på det här med att det finns dels teknisk sårbarhet och sen demokratisk sårbarhet också. Hänger de här två ihop? Ja, alltså jag tror ju, vi vet ju inte var de här attackerna kom ifrån. Det är ju omöjligt att, liksom, att spåra dem. Men det är ju inte, det är inte ett otänkbart scenario att krafter som vill liksom undergräva förtroendet för myndigheter, för medier, jobbar så att säga på olika sätt. Både med liksom tekniska, ja, medel eller attacker, och med den här mer liksom mjuka makten där man sår förvirring och där man liksom jobbar med liksom propaganda. Så att det är klart att det här potentiellt går hand i hand. Och det som har hänt är ju, det är klart att
alltså distributionen av media på nätet är ju en sak, och precis som Alexandra är inne på, så det vi är inne i är ju ett enormt stort skifte i egentligen hur människor tillgodogör sig information, hur vi kommunicerar med varandra. Det är ingenting som att går att rulla tillbaka, utan det är den nya värld vi lever i. Den påverkar både tekniken och hur vi uppfattar vad som är sant och vad vi får vår information ifrån, hur vi kommunicerar med varandra. Så att det är klart att det är samma utveckling. Mm. Om det var svar på din fråga. Ja då, absolut. Ja. Har vi någon fråga till dessa två medierepresentanter? Nej, avslutningsvis då vill jag bara höra. Ni har ju pekat på, eller framförallt Alexandra då, men jag misstänker att Karin vidmerar det, behovet av utbildning och delat ansvar. Och så att man anpassar sig till den verklighet som vi befinner oss i också. Vad krävs för att vi ska kunna göra det? Ja, det är väl lite frågan som jag tror att många behöver ta ett extra varv och fundera kring. Men jag tror vad som krävs är ett, att man just säger det, att det är det här spåret vi är inne på. Vi kommer fortsätta göra det. Två, det är då en medvetenhet och kanske en handlingskraft som saknas tyvärr ganska ofta i politik, men som här är väldigt viktigt att den sker och kommer till. Ska de här sakerna förändras, ska det integreras, så räcker det inte att man pratar om potentiellt ha programmering i skolan eller inte. Man behöver säga så här, det här behöver bli en del av vår institutionella och demokratiska utveckling i Sverige, i västvärlden, i världen. Och faktiskt liksom, ja, börja komma med skarpa förslag. Och det har man varit otroligt frånvarande fram tills nu. Vi kommer ju ha en politiker här senare. Vad skulle du vilja att de anammade? Då skulle jag vilja att man just tar in, när det kommer till informationsaspekten, jag skulle säga att den absolut viktigaste, och Storbritannien var ett bra exempel på det. Och från de politikerna skulle jag gärna vilja höra, vad är actionplanen? Finns det någon överhuvudtaget? Mm. Karin? Nej, men om man riktar blicken också åt ett annat håll, så tror jag att det finns en risk också i om du tittar på liksom hur mediehus tjänar pengar och mäter sin verksamhet idag, så gör man det via klick. Och det får inte vara så enkelt att man liksom enbart mäter sin och utvärderar sin verksamhet på vad som driver mycket trafik och sådana saker. Därför att det måste finnas en högre kunskap också hos journalister, hos redaktörer, hos publicister kring vilka källor är det vi lutar oss emot, vad är det vi länkar till. Vad är det för miljö där det här uppstår? Vi vet att det finns en stor gråzon i Sverige idag, till exempel mellan de här propagandamiljöerna, rena propagandamiljöerna, och den högerextrema miljön till exempel i Sverige. Och det där måste man måste kunna läsa som journalist och som politiker idag medielandskapet mycket bättre och på ett helt annat sätt, och veta vad man länkar till, vad man refererar till, så att man inte liksom släpper in de här lögnerna och den här polariserande propagandan längre in i liksom centrum av det offentliga samtalet. Det tror jag är livsfarligt. Och jag tyckte Stefan Löfven markerade mot det igår i sitt tal, vilket jag tycker var bra exempelvis. Men en högre liksom kunskapsnivå när det gäller hur de här miljöerna ser ut och interagerar. Mm. Jättebra. Stort tack till er, Karin Pettersson och Alexandra Ivanov. Och en varm applåd. Då skulle jag vilja välkomna upp fyra personer som ska utgöra en panel här. Vi har Patrik Fältström som är chef för forsknings- och utvecklingsavdelningen på Netnod. Vi har även Åke Holmgren som är chef för enheten för skydd av kritisk infrastruktur och cybersäkerhet på MSB, alltså Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Och sen har vi Annika Bergman som är chef nätsäkerhetsavdelningen på Post- och telestyrelsen. Och sist men inte minst Björn Andersson, verksamhetsspecialist på Nationellt IT-brottscentrum. Tillhör polisen alltså. Ska vi se, här har vi ytterligare en mikrofon. Ja,
nu med den här ingången och digitala samhället och hur vi ska hantera det och anamma den verklighet som vi lever i. Jag skulle vilja börja med att vända mig till dig, Patrik Fältström. Hur ser du på samhällets förmåga att hantera de här utmaningarna eller utmaningar som finns? Och nu, det finns ju en rad utmaningar. Det finns ju det här med överlastningsattacker och diverse annat också. Du får själv välja vad du vill tratta in på här. Jag tror att först och främst så låt mig berätta vem jag är. Mm. Patrik Fältström heter jag. Jag var en av dem som hjälpte till att bygga upp internet där i mitten på 80-talet och håller på med det sedan dess. Jag arbetar på Netnode och vi kör knutpunkter. Vi ansvarar för distribution av tid och frekvens i Sverige. Jobbar rätt mycket både med MSB men framförallt PTS och lite andra organisationer. Så att vi gör diverse olika såna här, så här robusta saker i meningen vi ska göra. Så att våra saker ska hålla och till viss del har vi lyckats. Hur som haver, den stora skillnaden, det som har hänt i samhället påstår jag, det är att historiskt så kunde var och en ha hand om sina egna tjänster och hand om sina egna saker. Och det gjorde folk bra och det gör folk fortfarande bra. Den stora skillnaden är att nu har vi inte längre ett televerk, utan nu för tiden kan inte var och en agera och sköta sina egna saker i isolation. Utan vi har ett beroende att mina saker är beroende att det finns elektricitet. Mobilnäten är beroende av att det går att skicka diesel och så vidare. Det finns mediehusen är beroende av, som vi just hörde, att internetaccessen fungerar för konsumenterna. Så det finns ett beroende mellan de olika organisationerna och där har vi inte gjort tillräckligt bra arbete. Så att var och en sköter sig bra. Så man måste skilja det här mellan att var och en sköter sig bra och att samarbetet inte fungerar. Om jag tar lite ett par exempel på vad jag inte tycker fungerar bra, eftersom jag nu börjar ta med den friheten. Till att börja med vad gäller digitalisering så tycker jag att alla ska läsa den rapporten om Riksrevisionen som släpptes den 30 juni, bara häromdagen. Jag har ställt frågan på alla paneler och sådana där möten jag varit den här veckan om digitalisering, så har jag frågat, har ni läst den här rapporten nu då? Eftersom det nu har ett seminarium och det visar att det har inte folk gjort. Så att jag var lite besviken. Man åker till Almedalen och så läser man lite bakgrundsinformation. Hur som helst. Läs den. Där står det så här. Vi är jätteduktiga på att prata om vad som borde hända. Det har vi gjort sedan 1992. Det är alldeles för få saker som händer. Vi pratar för mycket, vi gör för lite. Ett. Nummer två. Vi har ett problem med terminologi. Framförallt när vi tittar på konsumentledet. Jag har varit på ett par seminarier den här veckan och där säger folk att bredband måste fungera bättre. Vi måste öppna nät. Vi måste ha bättre konkurrens. Och då förstår man inte om man menar internetaccessen eller fibernäten. Och när vi pratar om robusthet och vem som ansvar för vad, då är det väldigt, väldigt viktigt att man använder rätt terminologi. Det är också så att en gång i tiden när vi använde kopparnät i Sverige, då hade vi väldigt bra lagstiftning, vi hade bra konkurrens. Vad gäller fibernät har vi inte det. Och det tycker jag är lite tråkigt. Så terminologiproblem, alla borde läsa saker som det här. Det här är en barnbok, men det är faktiskt, observera då, det står inte att det är för barn 6-9 år, det står för alla nyfikna. Läs den. Nästa sak. Vi har alldeles för dåliga planer för samarbete för, under och efter incidenter. Framförallt mellan sektorerna. Vi har sedan Gudrunstormen bra samarbete mellan el-telesektorn. Vi har sedan ett par månader tillbaka bland annat triggat av naturligtvis när attackerna i påsk. Ett samarbete mellan media och internetoperatörer. Vi måste ha ännu bättre samarbete mellan organisationer, framförallt över sektorerna. Fjärde saken. I Sverige vet vi inte vad som är viktigt. Vi är inte överens om vad som är viktigt. Vad gäller kommunikation till exempel. Jag var inblandad i attacken i Estland och hjälpte till att reda ut det. Och där visste alla redan innan vad som var viktigt. Det viktiga i Estland var ett, att bankomaterna fungerade så att alla kunde få tag i kontanter och landets valuta. Två, att konsumenter och slutanvändare boende i Estland kunde ringa varandra. Att få meddelande från staten att gå till nyhetssajt var mycket, mycket lägre prioriterat. Och det gjorde att operatörerna kunde stänga av webbsajter för regering, för alltså allt annat. Det viktigaste var om man slog på tvn, ingen bild. Slog på radion, ingenting. Försökte ringa 112, ingen svarar. Vad gör man då? Då ringer man till sin mormor, sin mamma, sitt barnbarn. Och så länge de svarar telefon så är det lugn och ro i landet. Mm. I Sverige tror jag att det viktiga är envägskommunikation från någon ut till konsumenterna. Men det har vi inte bestämt oss för. Och eftersom vi inte vet det så vet man inte heller vad man ska göra under en incident. Nästa sak. Just det, privat-offentlig samverkan.
Det där kan vara betydligt, fungera betydligt bättre. Jag tar ett exempel, den brevväxling som jag tycker är väldigt olycklig vad gäller frekvenstilldelning i 700 MHz-bandet, där jag inte riktigt tycker att myndigheter och andra organisationer som är inblandade för att få till en robust kommunikation i Sverige ska behöva skicka brev till varandra. Det blir lite dålig stämning och det blir nog inte så mycket julkort. Och sen den sista saken, ja, jag fick ju möjligheten att börja här. Och sen, nej, jag tycker alltså, jag förstår alla inblandade. Jag tycker bara att man ska sitta i samma rum och prata lite mer med varandra. Och sen nästa sak, så är det så att vi har väldigt bra exempel på tydligt ansvar där saker fungerar väldigt bra. Låt mig ta ett exempel inom telesektorn, till exempel att MSB som ordförande för Samfi kommer fram med rapporten 2012. Fantastiskt bra, alla tittar på den, gör fler sådana. Ta tag, var ansvarig för övergripande planering, men låt sen respektive sektorsmyndighet, till exempel PTS, ta hand som sektorsansvarigt hand om saker och ting. Vad gäller själva alltså teledelen, MSB kan då se till att PTS är rätt och så vidare, så att man har det där klart och tydligt. Men sen sista sak, incidentrapportering. Att lita på varandra. Jag tror och har gjort under många år, jag tror inte att det fungerar att tvinga folk att rapportera incidenter. Man måste börja med att tala om vad det är för rapporter och vad vi behöver göra i Sverige och vem som ska göra det. Och sen, givet att man behöver tillhandahålla den funktionen, kan det vara så att man behöver till exempel incidentinformation. Tack! Tack så jättemycket, Patrik. Du har ju onekligen pekat på en rad saker som... Det finns potential, helt enkelt. Förbättringspotential. Vi går över nu till Åke Holmgren, då, företrädare eller representant för MSB här. Och till att börja med, MSBs roll och ansvar i detta. Vill du dra det lite kort? Ja, det kan jag ta väldigt kort. Ja, men MSB har ju ett väldigt brett uppdrag egentligen före, under och efter kriser och olyckor. Om vi tittar lite mer då på informations- och cybersäkerhet som... Det är det vi pratar om när vi ska så att säga, möta samhällets digitala sårbarheter. Då har vi ett uppdrag att egentligen arbeta med att samordna arbetet med samhällsinformationssäkerhet. I det ligger föreskrifter som träffar myndigheter, bland annat om systematiskt arbete, incidentrapportering. Vi har en nationell funktion som arbetar med att hantera incidenter, IT-incidenter. En så kallad CERT, Computer Emergency Response Team. Och en väldigt omfattande internationell och nationell samverkan. Mm, tack så jättemycket. Vill du bara kort reflektera lite över det vi hörde av Patrik här? Och ja, få ta upp någon tråd. Det var många punkter och många håller jag med om. En del håller jag inte med om. Precis, nu får jag titta. Jag fångade upp en sak och det är det här att vi borde sitta ner tillsammans alla i ett rum och prata. Mm. Det blir ett väldigt stort rum. Idag är världen otroligt komplex. Det är självfallet så att vi behöver prata. Mm. Men den här digitaliseringen som sker nu, om vi nu använder ordet digitalisering. Men IT knyter idag ihop alla typer av verksamheter. Och det knyter ihop verksamheter som egentligen inte har en aning om att de faktiskt har en IT-verksamhet, så att säga, om man säger så. Och det gör ju det att det kräver en sån omfattande samverkan i hela samhället. Så det blir liksom internet som bärare, internet som så att säga motorn eller liksom möjliggöraren i det här, det är en sak. Men sen måste vi liksom lyfta på det på liksom perspektivet och se att det beroendena slår överallt. Och Patrik pratar också om så att säga, förtroende och tillit och så. Det tror jag tror vi har kommit en bra bit på väg när det gäller många av de här frågorna. Men jag vill absolut hålla med om att det finns mycket kvar att göra. Men jag har sagt att, för att plocka då fram och tillbaka här lite, privat och offentlig samverkan nämndes. Det är också en grund i det här. Och där till exempel MSB tillsammans med ett antal andra myndigheter har ett antal nationella forum vi jobbar med. Vi utbyter information om hot, risker och sårbarheter. Vi ser att det är en förändrad riskbild. Men det måste också finnas liksom mer i en större institutionell väv. Vi måste liksom bygga ihop det här. Och vi är ju naturligtvis fortfarande omogna som så att säga, IT-samhälle. Det är vi. Och det var föregående talare in på det också. Mm, tack så jättemycket. Annika Bergman, om vi går över till dig. Post- och telestyrelsen, hur ser er roll ut idag? Ja, PTS är ju alltså en sektorsmyndighet inom sektorerna både post och elektronisk kommunikation. Även om vi kommer att koncentrera oss på elektronisk kommunikation här idag. Man kan säga att vår vision är ju att arbeta för att alla i Sverige ska ha tillgång till bra telefoni, bredband och post. Så vi riktar oss ju till konsumenten, till medborgarna. Men vi gör det sällan direkt, utan vi gör det mer via de vi tillsynar och de vi jobbar med, operatörerna i det här fallet då.
Och jag skulle vilja ur vårt perspektiv beskriva det här med nätsäkerhet i tre olika nivåer. Och den grundläggande nivån, basnivån, är en nivå som är reglerad. Den styrs av lagar och förordningar. Och det är den liksom nivån som operatörerna förväntas att leverera till alla. Och sen har vi en mellannivå där vi som vad ska man säga, företag eller myndigheter, samhällsviktiga verksamheter har ett eget ansvar. Vi var inne lite på det, men vad har media för ansvar när det gäller DDoS-attacker i att skydda sig? Man har ett eget ansvar. För PTS del så har vi till exempel köpt 2 stycken förbindelser till internet. Vi har köpt ett skydd mot DDoS-attacker. Alltså det finns olika saker som man kan komplettera den här grundläggande nivån som operatören ska leverera. Och sen har vi den tredje nivån som gäller lite mer när det börjar, ja, när det blir lite kris och så i samhället. Och där så kan, ja, vi gör flera olika saker. Jag tänkte komma in på några. Jag vet inte riktigt hur mycket tid vi har här. Men basplattan är alltså reglerad utav lagar och förordningar. Och vi har, den senaste saken vi har gjort på PTS är en föreskrift som har börjat gälla från 1 januari. Där vi är lite mer beskriver vad är det egentligen de här grundläggande förväntningarna är. Och jag tänkte inte gå in på dem, men de går att läsa och det är väldigt tydligt beskrivet vad vi kräver att operatörerna ska uppnå. Däremot så är vi försiktiga med att beskriva hur, utan det får de lösa själva då. Men det kan vara att kontinuerligt genomföra risk- och hotanalyser och konsekvensanalyser och sådana delar tillsammans med redundans i sina nät och även el. Sen incidentrapportering kommer upp mycket här och vi pratar mycket om det. I vår sektor så har vi haft det i ganska många år. Operatörerna är redan skyldiga att rapportera incidenter. Och vi pratar om driftsincidenter eller integritetsincidenter. Och jag kan väl konstatera att vad är det som gör att näten inte fungerar? Så är det ju lite tråkigt för den här panelen, den här gruppen då. Att i första hand så är det faktiskt väldigt mycket den mänskliga faktorn. När operatörerna går in i sina nät, gör uppdateringar, konfigurerar, byter ut saker, så blir det tokigt och näten går ner. Det är den primära felorsaken faktiskt idag. Följt ut av elbortfall och även avgrävda kablar. Så att det är bra att ha med sig den dimensionen också i det här. När det gäller den här tredje nivån i pyramiden då, som vi pratar om svåra påfrestningar och vid kriser och så, så jobbar vi på PTS kontinuerligt liksom med att tillsammans med operatörerna och en mängd andra aktörer, och det är där vi kommer in på mycket det här med samarbete, samverkan och tillit i de delarna. Vi gör en del insatser som att vi kan hjälpa till med reservkraft. Vi har en del bergrum där operatörerna kan ha sina utrustningar. Mobila basstationer som var lite aktuellt att använda här i Almedalen för några år sedan. Men i år är det någon som har haft problem med sitt internet på Almedalen i år. Nej, alltså det är fantastiskt. Vi är hur många som helst här och det fungerar väldigt bra. En annan viktig sak som vi har är en nationell telesamverkansgrupp. Det är en mängd människor från olika delar, operatörer från kraftdelen och så vidare, som samverkar innan det händer någonting. Och när det väl blir en kris så är det väldigt bra att använda den gruppen för att se vad kan vi göra för att lösa ut det här då. Så att jag tror jag stannar där. Ja, tack så mycket. Vi kommer tillbaka till dig givetvis. Björn Andersson då, du som representerar polisen här. Ja. Polisen arbetar med de brottsliga angreppen. Hur ser din vardag ut? Ja, jag är inte undersysselsatt, det kan jag säga ändå. Jag tänkte bara sätta in vår organisation i övriga här lite grann. Sen ett par år tillbaka så finns vi Europol i Haag. Då det som heter EC3, European Cybercrime Center. Och sen den 1 oktober förra året finns då som en del av den nationella operativa avdelningen då det svenska cybercrime centret, SC3, Swedish Cybercrime Center. Men vi får inte kalla oss för det, för man får inte använda anglosaxiska termer i polisterminologin. Det har, utan vi får kalla oss för nationellt IT-brottscentrum. Det har någon som kallar sig controller vid HR-avdelningen beslutat om då, nämligen. Man satt det. Hur som helst i alla fall, SC3 finns där. Och vi håller på att byggas upp nu. Vi är väl ett drygt 50-tal personer idag. Ska upp till 100 personer 2017.
kommer att bestå av väldigt mycket civilanställda, skulle jag tro också där. Och vi jobbar då framförallt med två saker. Dels det vi kallar komplex IT-brottslighet. Nu var vi där, Patrik, med terminologin igen. Och det andra ansvaret vi har, det är de internetrelaterade sexuella övergreppen då. Så vi båda två de här bitarna där. Vi bedriver ju ett stort samarbete med de övriga här genom Samfi och andra samverkansorgan och liknande. Vi har ju ett lite annorlunda perspektiv också. Här pratar vi ganska mycket om ett uppifrån och ner perspektiv, näten ner. Vi är ju de som möter de enskilda längst ner, de som drabbas av brott och ska fånga upp dem. Och hur bra är vi på det då, kan man ju säga, fråga sig då. Ja, dataintrång, ungefär 8000 dataintrång om året anmäls. Det är ett stort mörkertal, det vet vi om. Vi personuppklarar ungefär 22% av dem, vilket är betydligt bättre än vad man gör på många andra brottskategorier. Tittar man på de sexuella övergreppen så ligger vi på en bra bit över 60% på dem där. Däremot om man tittar på datorbedrägerierna, där ligger uppklarningen på 0,5%, vilket då visar på att det finns jättemycket att göra. Avslutningsvis, vårt ansvar är ju nu då att successivt bygga upp kapaciteten ute i regionerna. Vi ska, är de som då ska kravställa utbildning, vi ska se till att det kommer fram utrustning och så vidare och så vidare. Vilket är svårt i den poliskris som råder just nu, där det är för lite folk helt enkelt, och det är svårt att flytta över resurser och motivera det. Mm. Tack så jättemycket. Vi öppnar upp för frågor från er givetvis löpande. Sträck upp handen. Och här har vi en på. Ska vi se om vi har någon som kan gå med en mikrofon. Jag tror här kommer det. Presentera dig gärna. Den är nog på. Det är bara att börja tala. Okej, mycket bra. Birgitta Freihagen heter jag. Och jag var faktiskt med för 43 år sedan, 1973, när datalagen instiftades. Och jag kan säga att 70-talet var precis den här diskussionen. Från säg 72 fram till 79 så skrev alla politiska partier, inklusive deras ungdomsförbund och kvinnoförbund och så vidare, datapolitiska handlingsprogram. Det var alltså en fråga som hade den digniteten att varje enskilt parti var tvungen att skriva sitt datapolitiska handlingsprogram och anta på en kongress. Jag bara säger det här för att visa hur intensivt vi upplevde att den här problematiken var på den tiden. Och jag vill bara tacka för allt det som har sagt, för att det har verkligen gett mig ett perspektiv. Allt från Karin och Alexandra till er. Alltså att vi faktiskt står och diskuterar precis samma sak efter 43 år. Mm. Och om jag ska skicka med någonting så är det kanske alltså att om man får säga Aristoteles. Han talar om tillit som en grundpelare i samhället, för demokratin. Och tillit ligger någonstans mellan kontroll och helt ointresse och slarv. Tillit är ett väldigt, väldigt fint begrepp. Och det handlar om det. För det mystiska med den här tekniken är ju att det är samma teknik som kan användas av storebror. Om det heter IS eller populistiska eller så. Och vanliga skurkar. Och oss alla, företag och individer. Det är precis samma sak. Så frågan är vem som har makten över allt detta. Och det enda jag kan som skicka med utifrån det här med tillit in i den här diskussionen idag. Det är egentligen att använda oss människor. Inte bygga tilliten, säkerheten, vad vi vill kalla det, på IT. Utan bygga det på tiotusentals människor. Jag inser hur dyrt det är. Och hur svårt det är att tänka sig att det är människor vi måste ha. Många människor som övervakar för att se om det är storebror eller vi som faktiskt vill och gör saker. Mm. Tack så jättemycket. Ja, det var ju intressant det här. Alltså, varför har det inte hänt mer? Varför sitter vi och diskuterar samma saker som 1972? Fast det är ju en ny verklighet förvisso, men det tycks vara samma saker. Och sen så också det här med tilliten. Två stycken olika. Åke, ja, du ser beredd ut. Ja, jag tycker nog ändå att det har hänt
ganska mycket faktiskt. Mm. Det är väl också ett problemet, även om frågorna har varit uppe, det håller jag håller med om allt som har sagt, men frågorna har ju exploderat. Det är liksom att de har ju på något sätt tagits ut i varje kapillär här i hela samhället faktiskt. Så det är ju, det finns ju vissa eviga frågor, även att tillit är ett jätteviktigt problem, och nu har vi så att säga en digital värld där det här ska tillämpas, och då måste vi liksom hitta nya former, så det kommer ta ett tag, absolut. Och jag vill ändå säga att jag tycker att det är positivt att, och man då ska säga att det är så igen nu, men frågan är uppe på den politiska dagordningen, den är uppe på en internationell nivå. Informationssäkerhetsfrågor, cybersäkerhetsfrågor, cyberhoten tas på allvar. Och sen vill jag även i och för sig då, så att säga, hålla med Annika och säga att det är ju inte bara en antagonistisk perspektiv vi måste ha här, utan det är ett allriskperspektiv. Så att jag tycker vi har många mixade bilder samtidigt faktiskt. Mm. Är det någon annan som vill tillägga? Patrik? Ja, som jag nämnde så tror jag att vi har, eller jag tycker rent generellt i Sverige att vi pratar, som jag nämnde, vi pratar väldigt mycket om det, vi gör väldigt lite. Och jag tror att bland annat det som du frågade här i inledningen, ja men vad ska vi göra då? Vi måste ställa oss den frågan om och om igen, för vi pratar väldigt mycket om att oj, oj, det här är så problematiskt, men vad ska vi göra då? Och sen vill jag bara påpeka, vad gäller just dataskydd, så har vi en ny dataskyddslagstiftning som kom i 2018, som jag ser som någonting bra, och jag tycker att det ska vi titta på allihopa nu för att förbereda oss på vad den innebär, och också se hur den ska tillämpas, så där måste vi också liksom prata ordentligt så att vi är förberedda när det kommer. Mm. Jag ska bara hänga på det lite grann också. Om man tittar på den allmänna debatten i Sverige kontra andra länder, så har ju den allmänna debatten i Sverige inte kanske fokuserat på IT-säkerhet utan mer på integritetsfrågor istället. Vi har haft mycket, mycket mer diskussion just kring de bitarna än de facto säkerheten. Förhoppningsvis nu så kommer den debatten att öka. Jag tror det genom att vi får mer hemelektronik uppkopplad. Vi får en större del av vårt liv uppkopplade med Internet of Things som vi då pratar om. Och det kommer att påverka den enskilda individen väldigt mycket mera nära, under huden till och med. Och då tror jag att man får en fart på det här ändå och släpper integritetsdebatten och går mera på realitetsdebatten istället. Mm. Tack så mycket. Annika? Nej, men jag gillar ju ordet tillit, det är jätteviktigt. Och vi jobbar mycket med det på PTS, att skapa tillit. Och vi gör det med våra verktyg så att säga. Och ett av dem är ju att ändå se vad, när operatörerna eventuellt strular till det med olika incidenthändelser som kan uppstå. Att vi är på där, och vi har också regler som säger att man måste informera sin konsument så fort det någonsin går, så att man har en chans att förstå att det här har hänt och att man kan själv agera och göra någonting åt det. Så det är den delen av tillit som vi jobbar med. Upplever du att aktörerna gör det också? Jag upplever att aktörerna sedan något år tillbaka har förstått att de ska göra det och att de börjar bli bättre på att göra det. Men det finns mörkertal och de behöver bli bättre. Mm. Björn. Jag knyter in också där igen att den diskussionen som förs mycket nu är ju frågan om mellan myndigheter. Det är en väldigt hög nivå på den här. Men de facto så har vi en väldigt, väldigt svag grupp i botten, och det är konsumenterna. Jämför vi med bilens utveckling så fick vi redan på 50-talet då Motorägarnas riksförbund och Trafiksäkerhetsförbundet och så vidare, lobbyorganisationer som drev de här säkerhetsfrågorna. Men vi har inget Svenska aktivitetssambandsföreningen eller någonting sånt. Det, liknande finns ju inte. Men vi har inte ens egentligen någon kraftfull lobbyorganisation, någon internetanvändarförening som är kraftfull ändå och bevakar de här frågorna ur ett konsumentperspektiv uppåt. Mm, Patrik, är det på gång kanske? Ja, det är som så att jag tror att vi ska använda ordet kraftfull där, för vi har en mängd olika organisationer, och det är just det som är problematiken. Det finns en förening för datafri rättigheter, organisationer som är ordförande för Swedish Network User Society, men var en av de här organisationerna har 150 medlemmar, varav 3 orkar göra någonting. Så att nej, inga är kraftfulla. Jag håller helt med dig, och eftersom jag är ordförande för en av dem kan jag verkligen hålla med dig. Så det vad jag säger nu då. Men som ett exempel, du nämnde Internet of Things. En sak som visar att vi faktiskt ligger rätt dåligt till i Sverige, det är att för att Internet of Things och de nya tjänsterna ska fungera, för att det ska kunna gå att bygga stabila och robusta tjänster och också att ta hand om diverse olika attacker, behöver en ny version av internetprotokollet, IPv6, inte IPv4 som är det vi använder mest. Sverige ligger på 35:e plats i världen.
Vi är jättedåliga, vi är efter Haiti vad gäller mängd IPv6 som används. Det är bara 3% av användarna som har tillgång till det. Och det är liksom en förebild av hur dåligt det ligger till. Vi var nummer 1 och 2 tidigare och nu är det tyvärr alltså nummer 35 i världen. Vad hände? Varför tappar vi så otroligt mycket? Alltså, det lite grann har att göra med alltså, naturligtvis tekniska frågor, men det har med marknadsekonomiska aspekter och miljoner andra saker. Det är en typisk sån här fråga där ja, alltså, Post- och telestyrelsen har ju haft uppdrag från näringsdepartementet att titta på just deployment i IPv6, men PTS klarar inte det själva. Observera vad Annika sa, givet de verktyg vi har. Och det här är en sån typisk sak som man inte kan lösa om man inte jobbar ihop, om inte till exempel köparna av internetaccess, både konsumenter men även offentlig sektor, media och andra, faktiskt beställer det här från operatörerna. Och operatörerna måste i sin tur kunna leverera det. Och det där går ju hand i hand. Mm. Var det någon mer fråga här i publiken? Ja, där ja, precis. Ska vi se om det kan komma en mikrofon dit. Kommer där. Tack så mycket. Fredrik Gradelius, jag jobbar på PayEx här uppe i Visby. Det jag tänker på med brotten på internet är ju när man har identitetskapningar. Vad görs för att skydda oss mot det? Alltså, vi försöker göra så gott vi kan, men det är jättesvårt. Och jag skulle vilja säga att man kan spärra sitt personnummer på ett mycket enklare sätt. Idag krävs det polisanmälan, som jag förstår. Ja, det är en jätteintressant fråga. Vi har alltså idag fler identitetskapningar än vad vi har cykelstölder i landet. Och likväl så är polisen kvar i operation märkning fortfarande som en av huvudgrejerna då. Identitetsstölderna också har vi alltså ett snittgodsvärde, eller ett snittbrottsvärde ska jag säga, på strax under 60 000 kronor sägs det. Och man får stjäla väldigt mycket cykel för att komma upp i de beloppen alltså. Så att det är ett stort problem. Vad kan man göra åt det? Ja, jag tror en av de viktigaste grejerna det är att vi får igång diskussionen igen om elektroniska identiteter. Och att staten tar ett aktiv roll i det. Man hade chansen 1999-2000, men överlät där helt åt marknaden att ta tag i detta. Och vi har en lösning idag, men den funkar inte. Nu pågår det ju ett nytt arbete igen på elektroniska identiteter. Och jag tror att hade man fått en väl fungerande kedja där och möjligheterna för företag att bygga upp sina tjänster kring en bra kedja med elektroniska identiteter, så hade vi fått bort mycket av de här bedrägeribrotten och liknande där. Jag tror att det är en av lösningarna på det. Ja. Åke. Ja, nu rör vi oss på många nivåer samtidigt, från policy till individen. Och vi pratar ju om många av problemen. Jag skulle visa upp några lösningar, eller några som vi har sett i alla fall från MSB. Vi gjorde ju en risk- och förmågobedömning 2016. Och i den så ser vi faktiskt också ett behov av att ställa högre krav på samhällsviktig verksamhet generellt när det gäller säkerhetsfrågor. Och det här ligger ju informations- och cybersäkerhet i. Och jag tror vi har ju också en förändrad säkerhetspolitisk hotbild. Så jag tror på något sätt att vi behöver också se på sidan att kravställning, vi behöver få upp frågan på ledningens nivå, och det har vi pratat om garanterat säkert tillbaka till 70-talet också, men det händer inte, och där vill jag ändå hålla med om vad Patrik säger, att vi måste agera. Men som sagt, det finns mycket att göra redan idag. Vi kan börja med upphandlingsfrågorna. Man kan börja se till att säkerhet kommer med redan i upphandlingen. Inte gå på lägsta pris. Att se till att fånga med kvalitet. Och det är klart att pengar och lagstiftning kan vara bra ibland. Men jag tror vi har inte utnyttjat allt det vi har faktiskt idag. Mm. Men det krävs ju kanske att någon tar lid i detta ändå. Vem ska göra det? Nej, alltså jag ser inte att jag tror att det behövs en supermyndighet, om man tittar på mig då, som kommer från MSB. Men det behövs ett politiskt ledarskap, och det uppfattar jag faktiskt att vi börjar få. Det kan naturligtvis finnas mer saker vi behöver göra där. Sen behöver vi ha ett antal olika nav. Det gäller krisberedskapen i stort, att vi har ett antal olika nav där vi samlas kring. Självklart, eftersom jag kommer från MSB, vi ser att MSB har en central roll. Men det är inte, så att säga, det civila samhället, det går inte att bara ha en som så att säga, pekar med handen och sen är det klart liksom. Mm. Patrik. Redan IT-kommissionen skrev en specifikation över vad internetaccess är. Och som tur är så säljer operatörerna och folk köper något som de kallar för bredband. Det vill säga det ordet internetaccess är inte riktigt använt än. Jag hoppas att alla de här organisationerna då som finns, som inte är kraftfulla, varför inte under hatten SSF skapar någonting som till exempel
internetaccess, motsvarande svanmärkning, kravmärkning eller whatever, så kan ju folk hålla på att sälja annat också. Men alltså, jag tror alltså att privat sektor skulle kunna, alltså att alla vi tillsammans skulle kunna komma överens om vad är en bra access, vad innebär det för konsumentaccess respektive företag, som den här grundnivån som Annika pratar om, så att sen var och en kan bygga vidare på den. Det där är ju ett arbete som alltså jag med flera har försökt driva vidare sedan slutet på 90-talet, men inte lyckats, just för att vi inte är tillräckligt kraftfulla, vi små organisationer. Mm. Annika? Jag tänker också ett initiativ, eller från EU då, så har det ju nyligen kommit en förordning, EIDA, som pratar om betrodda tjänster men också elektroniska signaturer. Det kommer inte lösa det omedelbara problemet på något sätt, men det är i alla fall ett regelverk som har kommit, att man ska kunna använda samma typ av tjänster över hela Europa. Men sen tror jag, som flera har sagt, att mera hjälpas åt i upphandlingar och kravställa och köpa säkra och bra produkter, så kanske det blir lite bättre i alla fall. Mm. Vi ska börja avrunda, men i den här diskussionen så har vi ju rört oss på lite olika nivåer, myndighetsnivå och så vidare, olika organisationer. Nu sitter vi ju här ett antal individer och det är många som följer det här också. Skulle ni vilja ge några medskick om hur vi själva måste ändra vårt beteende för att bidra till ett säkrare samhälle? Vilka är era kloka medskick för det? Åke? Ja, alltså då, om vi pratar individen, då tycker jag vi har varit inne på det tidigare. Det är källkritiken, att fundera över liksom hur man, så att säga, på ett mognare sätt rör sig i den här digitala världen. Sen är man ju naturligtvis också, som vi har varit inne, konsument, att fundera över vad man köper och vilka säkerhetskrav man ställer. Och man lyfter liksom uppåt, högre upp i hierarkin, så alltså, frågan måste få fäste i ledning. Det är naturligtvis, tekniken är viktig, men det, i mångt och mycket är detta inte en teknisk fråga längre. Mm. Patrik, har du någonting? Jag har inte mycket att tillägga till vad Åke säger, utan jag tror att vi alla måste vara lite bättre på att köpa bättre saker. För det är ändå marknadsekonomin och privat sektor som vidareutvecklar produkter. Och tar vi nu Internet of Things, för att knyta in till det som just nämndes, så är ett av de största problemen är ju alla de små sakerna vi köper som är anknutna till internet. Om man köper liksom dåliga saker, som ofta är kopplade till pris men inte alltid, så är det saker där programvaran inte kan uppdateras. Och så har man heller inte någon bra då IPv6 i sin access. Då kan det hända att man får saker hemma som kan, ja, ställa till med skada utan att man själv är medveten om det. Tack så mycket. Annika? Nej, jag tycker det mesta är sagt. Det här känner jag mig lite här. Ja, men vi säger samma sak också som vi gjorde för 10 år sedan. Ha en brandvägg, uppdatera med antivirus. Alltså de här sakerna som vi har sagt i jättemånga år. Men beteende tycker jag kanske är det allra viktigaste som Åke tog upp här. Jag får knyta an lite grann till vad Patrik sa också. Ur mitt perspektiv så tror jag att vi inom en ganska snar framtid kommer att börja se en ny brottskatalog på internet. Inte bara de här bedrägerierna och intrången, utan faktiskt fysisk skada också i form av misshandel och så vidare och så vidare, med hjälp av internet. Just med tanke på att vi börjar bära med oss mer och mer teknik. Det här kommer att ställa jättestora krav på konsumenterna att vara mera aktiva, att välja bra produkter. Och att vi kanske får någon form av godkännande organisation, som Patrik var inne på. Jag tycker det var en klok idé det där. Björn Andersson, Annika Bergman, Åke Holmgren och Patrik Fältström. Stort tack för att ni var här. Då skulle jag vilja bjuda upp 2 stycken riksdagspolitiker upp på scenen. Och Åsa Lindestam, som är vice ordförande i försvarsutskottet, Socialdemokraterna, är här med oss. Varmt välkommen. Jag vill även välkomna Daniel Bäckström, som sitter för Centerpartiet i försvarsutskottet också. Ersätter i det här sammanhanget Allan Widman, som stod med på det första programmet. Han har varit tvungen att lämna återbud. Ja, vi har ju hört och fått med oss en hel del av de här diskussionerna och presentationerna. Och det är ju väldigt intressant att höra er som då sitter i riksdagen, hur ni tänker kring de här frågorna och hur ni ser på ansvarsförhållanden. Och ja, vi kommer in på lite olika frågor, men ni får gärna börja med era initiala reflektioner kring det vi har hört. Åsa?
Ja, tack så mycket och tack för att jag får närvara. Jag uppskattar verkligen att få lyssna till er och den inledning som har varit och också er som är proffs på de här områdena. Jag kan ju känna att ledarskapet är oerhört viktigt, att vi måste axla det. Och i min värld där jag lever så händer det mer och mer saker. Vi har ju våra försvarsutskottsmöten numera utan telefoner, utan iPad. Och det ställer ju bara till det när vi ska upp på almanackan, för den ligger ju alltså där ute inlåst någonstans. Det finns saker mer att göra runt det här. Men ledarskapet måste ta sitt ansvar för att det här ska pressas ner. Det andra jag kände väldigt starkt för också, det är när ni pratar upphandling. Och det kanske inte är så att själva upphandlingen är det som är. Men när man kravställer vad man vill ha med i den upphandlingen, så tror jag att vi alla måste få mer kunskap om hur man kan göra. För självklart så ska inte priset vara alena avgörande. Utan när man kräver kvalitet i en upphandling, då måste det också finnas med sen när anbuden läggs. Och då måste det kunna komma till lättare att välja rätt produkter i det här. Jag har läst den här Riksrevisionens rapport, vill jag bara säga. Precis. Jätteintressant. Jag kan också rekommendera er att läsa den. När jag läser den med mina ögon så ser jag ju också att det personliga handhavandet är så oerhört viktigt. Så självklart krävs det kompetensutveckling för alla oss som är där. Vi måste göra rätt saker hela tiden och tänka oss för. Så jag vågade räcka upp den här ja-skylten i början. För jag känner ändå att jag hela tiden har hjärnan påkopplad när jag använder de här sakerna. Och måtte det vara så också. Men självklart så kan det alltid slinta för alla. Men man måste vara medveten om vad man gör. Jag tror jag stannar där så länge. Tack så jättemycket. Daniel, varsågod. Ja, tack så mycket. Och tack för att vara med också. Det är väldigt trevligt och viktiga frågor. Och det här är ju väldigt många olika perspektiv. Jag har varit verksam som kommunstyrelseordförande tidigare i en landsbygdskommun i Värmland och vet de här olika kommunala grundverksamheterna och vilken betydelse det har för den dagliga driften och hur det har förändrats när det handlar om sårbarhet i takt med IT-utvecklingen och hur mycket idag som är beroende av en digital uppkoppling. Och det är väl nästan omöjligt att handla upp system som inte har någon form av koppling till det digitala idag. Och vilken enorm kompetensutveckling det sker runt om i landet löpande både bland tjänstemän men också bland beslutsfattare och också hur olika systemval har tagits under den här tiden när vi inte haft en totalförsvarsplanering i praktiken. Vi har ju inte tänkt säkerhetsarbete under de här 15 åren när vi har byggt upp ett väldigt starkt beroende ute i kommunerna och i det samlade offentliga serviceutbudet. Och nu ändras hotbilden som vi har hört här och vi har hört om attacker och vi hör om fysiska attacker och i datavärlden i övrigt uppe på olika platser. Och så kan man fundera då utifrån det vi har varit inne på och hört om kraven i upphandlingarna. Vad man ställer och prioriterar i ett läge där också kommuner och landsting hela tiden effektiviserar och också söker kostnadseffektivitet. Och jag tror det är väldigt viktigt att uppmuntra också prata vilka krav vi ska ha utifrån säkerhetsperspektiv och IT. Det är grunden. Och vi har ju tagit beslut i totalförsvarsplaneringsuppdraget om att det här måste igång igen på allvar. Och att det måste genomsyra hela samhället och alla olika ansvarstagande invånare. Men också att vi ska ha en förmåga att identifiera och möta påverkanskampanjer. Och när vi ser olika typer av hybridkrigföring som också riktas mot vårt land och olika enskilda områden, underrättelseverksamhet, informationsspridning som är på gränsen till vad folk upplever som sant, så är också sårbarheterna enorma när folk ska analysera vad som är riktigt. Och då vet jag att det varierar oerhört ute i landet på vad man har för möjligheter att tänka de här frågorna och det behöver vi också ha ett kunskapslyft som man är inne på. Och sen är ju väldigt mycket arbete igång i det statliga myndighets-Sverige. Och ofta hör vi behovet av samordning. Men jag vet att det samordnas mycket. Men det behöver göras mer. Man behöver inventera ännu mer de här säkerhetsluckorna som man hela tiden måste jobba med för att kunna minska sårbarheterna. Och också öva mer tillsammans. Och vår roll tillsammans i försvarsutskottet är också att ha ett tvärpolitiskt samtal med de andra utskotten.
när viktiga avgöranden, till exempel varit inne på 700 MHz-bandet här till exempel, och andra sådana frågor ska avgöras i dialog med våra myndigheter, att vi får med de här perspektiven, långsiktigt tänkande. Mm. Tack så jättemycket. Jag öppnar gärna upp för frågor från er som sitter här i publiken. Vill passa på att fråga er då, ni alla belyst hur viktigt det här är och hur mycket arbete som krävs också. Hur ser ni på det här med finansiering kring också för att kunna öva mer och även samverka mer? Oavsett vilken verksamhet jag träffar, om det är Försvarsmakten, om det är myndigheterna, om det är ett kommunalråd, om det är privata näringslivet, så säger man vi måste ha mera pengar. Jag tror att vi måste vara klok också i det här. Vi måste utnyttja det vi har. Vi har mycket, mycket proffsiga människor som jobbar med saker. Och vi har mycket, mycket goda organisationer. Det svåraste i det här tycker jag ändå är att ta del av. Även om jag jobbar med det här på heltid. Så det är 70-80 timmar i veckan tror jag för närvarande. Så känns det ändå som att det är svårt att hitta den samlande informationen. Den konkreta informationen. Det blir träffar lite här och där. Man byter ett kort med någon och tänker oj, det där måste jag ta tag i. Men sen att få ihop alltihopa, det tror jag alla vi har svårt med. Och skulle man klara den här samverkan på ett ypperligt sätt, så skulle vi nog kunna använda de pengar som redan finns, tror jag. Daniel, håller du med om det? Ja, i grunden har vi mycket resurser i olika organisationer att använda. Samtidigt så måste vi också föra en dialog och diskussion i riksdagen om hur vi ska kunna förebygga ännu mer för framtiden. Och då kan ju vara så att vi måste prioritera kortsiktigt resurser för att det ska hända i realiteten i olika platser. Också för att uppmuntra frivilliga initiativ, så kan det behövas medfinansiering på olika sätt. Men jag tror att hotbilden, när den förändras, och den förändras, kommer också medvetandegöra för alla olika ekonomiskt beslutsfattande personer hur viktigt det här kommer vara, att man behöver ha det som en grundförutsättning för sina verksamheter. Och då är ju ansvarsprincipen grunden, men att vi jobbar tillsammans och också hittar statliga pengar för att långsiktigt få igång fler projekt som gynnar den här optimeringen. Vi har pratat om det här med tillit och ansvar också, inte minst. Och hur ser ni på balansen mellan vad staten ska ansvara för och vad de enskilda individen ska ansvara för? Ja, det är en tung börda på alla. Jag tänker också på vår första inledning här med ledarskribenterna. Den journalistik som man producerar, och jag klandrar inte de två alls, men den mediebild som jag får till mig är ju väldigt mycket beroende av korta, intensiva träffar i bästa fall med en journalist som skriver någonting, som både ska lägga ut på webben, ha bilder, ha rörliga bilder, producera i pappersmedia. Och under de förhållanden som man jobbar som journalist också, så är det inte det bästa. Utan man tvingas göra så snabbt som möjligt och lägga ut saker som kanske inte alltid är det kvalitetsmässiga som vi skulle önska. Och det är lätt att bli lurad som journalist. Jag tycker att vi har ett stort demokratiskt underskott i de här delarna, där jag högaktade journalistkåren tidigare och jag lider med dem nu i förhållande till vad de kan producera. Så just det här att lära, inte bara journalister, absolut inte, men våra ungdomar också, till källkritik och hur man ska bete sig och värderingar. Vi har ett jättejobb framför oss, och det måste alla ta till sig att vi måste göra. Daniel. Ett område är ju hur staten ska säkerställa tillsammans då att det finns en grundläggande infrastruktur i hela landet som möjliggör kommunikationen. Och där vet vi också hur bredbandtillgången, alltså den fysiska fibern eller olika metodval man gör, hur den varierar. Och här har staten ett ansvar. Och också att få en ordentligt bred diskussion om vilka verksamheter som ska drivas eller som ska läggas ut på privata aktörer, med tanke på de säkerhetsutmaningar det kan bli med olika privata vinstintressen eller andra då regimers intressen eller sammanslutningars intressen. Det varierar ju. Men det samtalet behöver också föras här. Hur vart drar man gränsen i ett ännu kärvare, mörkare säkerhetspolitiskt läge? Och det kan ju också då involvera viss del individer på olika sätt. Mm.
Patrik Fällström nämnde ju ett exempel från Estland när systemet lades ner och hur man prioriterar, hur man tänkte på vad är viktigt och att alla visste det på något sätt. Liksom, bör vi föra en sån diskussion även här i Sverige så att det blir tydligt hur prioriterar man? Åsa? Förmodligen. Så borde vi det. Ja. Jag vet inte hur riktigt en sån diskussion skulle gå till. Och vem som skulle i så fall bestämma vad som är det viktigaste. Men det vore väldigt bra om vi kunde ha en sån diskussion. Det kanske är MSB som ska utnyttja det. Det kanske är våra bildningsförbund. Inte vet jag. Men visst vore det skönt om vi kunde sätta ner foten och säga så här gör vi. Men när jag pratar med ungdomar ute i samhället, när jag besöker skolor och frågar hur man förhåller sig till saker och ting, så ibland så står man som ett, ja, man har inte hört talas om överhuvudtaget. Man följer inte nyheter, man är inte medveten om risker, man tänker inte. Och hur ska vi nå ända ut då för att kunna få just så här tycker vi? För att det är ju viktigt inte bara att nå oss uppifrån utan nå hela fältet i så fall. Mm. Mycket svårt men förmodligen nödvändigt. Ja, vi får en samlad plan som gör en tydlig prioritering. Jag verkar inte riktigt vad det är än i Sverige när det handlar om alla mobilnät skulle få en riktig attack samtidigt. Hur hanterar vi det och prioriterar vi det kortsiktigt, närmaste minuterna? Den typen av planering behöver ju inbegripa både prioritering men också resurser och åtgärder på olika sätt. Och ofta tillbaka i kommunerna, men de grundläggande risk- och sårbarhetsanalyserna måste ju också lägga in den här typen av prioriteringsdiskussioner utöver alla andra man har med el och värme och så. Mm. Det finns helt klart en del att göra och fundera på. Vi ska börja avrunda, men jag vill lyfta in också det som Annika inledde med här. Om det här med offentlighetsprincipen och den diskussionen också. Bör vi ifrågasätta den? Finns det skäl för det? Åsa? Jag gillar ju offentlighetsprincipen. Jag är lite stolt över att vara svensk. Jag är mycket stolt. Jag tycker egentligen om att säga att jag är naiv, även om jag kanske inte är naiv i den bemärkelsen. Men någonstans så har ju vi också kunnat levt efter det här så länge. Jag tror lite grann som ni var inne på så här att man måste vända på kuttingen. Vi kan inte bara prata om vissa saker utan vi måste också bredda diskussionen så att den handlar om betydligt mer och hur man egentligen förhåller sig. För jag är inte säker på att vi utnyttjar de utrymmen som finns inom våra lagar. Och jag tänker inte bara på offentlighetsprincipen. Jag tänker på sekretesslagar och hur man förmedlar information till varandra. Och så här. Jag tror att det är väldigt mycket, om jag får säga, handhavande av det här som man behöver se över. Mm. Därför att de här skrevs i en tid. Vi jobbar inte lika aktivt på det sättet. Och jag tror att vi behöver väldigt, väldigt mycket mer kunskap och praktiskt handhavande av det här. Mm. Daniel? Ja. Ett praktiskt område här i det offentliga mellan alla myndigheter, också kommuner och landsting, det är ju att man begränsas till viss del av den principen när det handlar om informationsdelning mellan verksamheter då som jobbar med hotbildsfrågor. Och det är säkert många tankar bakom detta. Jag kanske ska byta. Men det var inte svårare än så. Nej. Signalfel tänkte jag. Men den typen av frågor tror jag vi måste vara beredda att lyfta för att kunna underlätta informationsöverföring mellan ansvariga som ska jobba förebyggande. I övrigt instämmer jag helt med Åsa här också om grundläggande förutsättning för offentlighetsprincipen. Daniel Bäckström och Åsa Lindestam, tusen tack för att ni var med oss här idag. Och seminariet är därmed slut. Tack för att ni kom och lyssnade.